Vi har aldrig blivit mer distraherade. Bara i mobilen har vi Facebook, Twitter, Instagram och klipp på söta hundar som pockar vår uppmärksamhet. Men vid pokerbordet gäller det att hålla fokus. Allt från tells och spelmönster. Idag ska vi göra våra deltagare mer observanta. Smoothing god. Ja, yes. Yes. Dagens ledord är ju observant. Till exempel vår egen världsmästare Martin Jakobsson använder ju yoga nästan varje dag för att lyckas hålla fokus. Så nu har vi tagit hit vår yogalärare, Jenny. Hej! Varmt välkomna. Kul att få träffa er och jättehärligt att vara här på Gåsemor också. Vi kommer ju göra det här yogapasset och göra liksom övningar som ni kan ta under era pauser och långa sittningar. Som vi kan göra på toaletten eller på golvet eller vid bordet på stolen. Jag provat några gånger innan och då har man bara önskat att sin rumskamrat inte ska komma in och se när man ligger där och gör massa sjuka grejer. Så det var lite, nu ska du filma så allt, så var lite nervöst. Men vi ska börja och då tar vi och lägger oss i barnets position. Så här så får ni ihop era stortår mot varandra. Mot hälarna, den andra riktningen. Come baby. Där ja, precis. Jo men tänk så här, du är helt perfekt där du är. Som att du rullar upp som en liten sladdrig travstocka. Ner och andas ut. Sätt i tårna bakom dig. Kom upp på knä. Andas in. Andas ut, rulla ner. Vänster fot efter. Andas ut. Strålar vi upp som en liten sol här bara. Men alltså, sitt tungt ner. Sen lyfter du upp rumpan från golvet. Härligt! Namaste. Namaste. Tack så jättemycket för idag. Ni var helt fantastiska. Och jag menar det verkligen, ni var grymma. För det enda vi har är ju nuet. Så fånga det vid pokerbordet eller i pausen. Gör de övningarna som ni har fått tagit med er idag. Så mår kroppen jättebra. Det var några övningar som jag tror jag kommer kunna ta med mig till pauserna i pokern. Sen lite stretchövningar, lite andningsövningar och ja, kommer nog göra gott. Jag tror att Magnus hade lite svårare, att han upplevde sig själv väldigt stel. Mina övningar var, jag var nog sämst idag. Så det var tur att det inte var någon tävling på det här. Min enda jag vill säga. Ja,
jag tänker på tävlingarna som vi har haft. Mm. Så har jag tänkt på att du verkar inte tycka att det är så roligt att förlora. Nej. Är du en vinnarskalle? Ja, absolut. Ska jag säga. Jag jobbar ju varje månad med att ta mina mål på jobbet. Och det är ju piss och helvete när man inte gör det liksom. Och när man tävlar så här så... Nej, jag vill ju vara först. Det var ju därför jag kom hit. Mm. Alltså, komma med var ett delmål och vinna är ju slutmålet liksom. Men alltså, vilken nivå känner du själv att du är i ditt pokerspelande? Alltså, känner du dig som en vinnande pokerspelare eller känner du dig som en glad amatör? Eller? Jag skulle säga att jag är en superglad amatör. Jag är väl inte supervinnande. Du räknar inte med att vinna när du spelar? Nej, jag tycker det är kul att vara med. Liksom. Jag tänkte mest för att du har ju alla förutsättningar som finns för att bli en vinnande pokerspelare med tanke på dem. Alltså, det är dumgänget. Du umgås ju ändå med några av Sveriges bästa pokerspelare. Och varför har inte du blivit lika bra som Robin typ? Mm, det är en bra fråga. Jag tycker det är lite jobbigt att ställa frågor till mina polare som lever på poker. Det känns som du utnyttjar dem lite. Ja, men lite så. Och jag tänker lite här. En turneringsvinst på turneringen jag spelar kan ju knappt vara ett inköp på turneringen de spelar. Om de ska avsätta den tiden som det faktiskt tar och bli bra liksom. Att de potentiellt sett kan förlora så mycket inkomst. Jag tänker mig så här att om jag går till mig själv då så tänker jag så här. Hade jag varit kompis med Robin så hade jag ju avsatt varenda söndag och sitta bakom honom. Och liksom, om jag nu hade fått det och liksom bara titta och sen kanske ställa frågor imorgon. Alltså, ja, kanske inte, alltså, det tar ju ingen tid utan hans tid menar jag att du bara sitter och tittar och lär. Alltså, man kanske snappar upp ett annat och sådär. Ja. Nej, det är en bra tanke, men jag tror inte jag skulle vilja vara heltidsspelare. Nej, då kommer vi fram till det. Ja, jag vill ha mitt vardagsliv. Jag gillar ju att vara en IRL som det heter. Liksom. Mm. Det är... Du skrattar. IRL, det tror jag blir tårt. Det kommer många andra att tycka också. Jag vill vara en vinnande, glad amatör. Det vill jag vara. Ja, i poker är det viktigt att vara observant. Även när man hamnar i stressade och jobbiga situationer. Så nu ska du få genomgå en hinderbana. Med Rickard som guide. Och under den här hinderbanan så är det viktigt att du är observant. För efteråt kommer du få ett antal frågor om det. Så gör bara som Rickard säger nu så kommer det gå bra. 3, 2, 1, kör! Kör! Bara dip där nu. Känn den. Jaja, fortsätt. Fortsätt. Fortsätt hit. Samma sak här. Nu vill jaga vila. 10. Nej, inte om du menar. Med händerna. Bra, bra. Halvvägs i mål. 3. 4. Kom igen. Så Dagge, nu har du 20 sekunder på dig. Memorera det du kan memorera i den här pokerhandeln. Yes. Det här kommer inte jag ihåg. Klart! Ja, kör vi direkt. Plankan här. 15 sekunder kvar. Kom igen då, kom igen. Under här. Bra jobbat. Bra. Ja, kryp under. Och i mål, kom igen. Ja, kämpa, kämpa. Bra jobbat. Bra. Bra jobbat. Härligt. Okej, Per. Ja. Nu ska vi se hur observant du var. Ja. Under den här hinderbanan. Ja. Hur många trappsteg var du på stegen stod där borta? Nej, jag chansar på 9. Det kan vara 10, men jag chansar på 9. Hur många trappsteg hade stegen 8. Där borta? 8. Vid pokerbordet? Ja.
Vilken hand, vilken pokerhand hade den största stacken framför sig? Fan, det var ju det jag inte sket i stackstorleken. Det hade... kungdamsot. Vilken hand var bäst i kombination med hela brädan? Knäckt sju sutt till spare. Och vilken var sämst? Knäckt dam. Hur många vedklampar låg det i högen där borta vid bordet? Snyggt. Hur många vedklampar? Chanser. Ah, grymt jobbat hörni. Ja? Ah? Ja. Är ni sletna? Ja. Ja. Nu går vi direkt på första platsen. Om man ska säga så här, det var lite oväntat vem som vann. För vinnaren av den här tävlingen blev Dogge. Yes! Den här tävlingen? Yeah! Är det sant? Shit asså. Yeah, jag trodde att du var. Jag trodde aldrig. Och delad andra plats blir alltså Per och Magnus. Ja, det kom två. Jag visste att du var nära mig. Kom du Per, då blev jag i den här första tävlingen. Told you long time ago, the only son of Tony. Bam! Yes, det var ännu en dag på väg till ända hörni. Idag har vi varit observanta. Martin Jakobsson vet jag, han kör ju mycket yoga i pauserna till exempel. I VSOP gjorde han det varje paus, sprang iväg. Ja. Mm. Är det någonting som du kommer ta efter nu eller hur tänker du Robby? Ja, kanske. Förmodligen inte i samma grad som han. Han gjorde extrema saker. Men alltså, det var ju sjukt kul. Sjukt jobbigt men sjukt kul. Och man fick ett lugn som man inte riktigt känner av att sitta framför datorn i 9 timmar bara. Man blir medveten om sin egen smidighet på något sätt. Det är vart man. Och sina krampar. Ja. Ja, för när jag kollade på Magnus, han kände sig inte alls lugn när han körde. Han såg ju helt tvärtom. Det såg ju helt förstörd ut. Ja, nej. Jag hittade inte lugnet. Jag hittade frustrationen. Jag fann tilten. Ja, det var nog mer. Kan jag vara den första människan i världen som tiltar under yogan? Ja, någon ska vara det också. Ja. Vi går till tävlingen då. Hur kändes det? Ta den. Det kändes fantastiskt kul. Alltså. Jag tyckte inte. Han fanns inte med bland förhandsfavoriterna. Det var lite jobbigt. De tippar inte dig idag. Det är okej liksom. Det brukar vara så. Ja. Det började redan i skolan och sen när man vinner. Sen fick mamma med på tv och då bara, what? Då blev de bästa kompisar. Så det, man känner igen det där grejen liksom. Om vi snackar lite om observant och fokusering i själva poker. Robin, vad är det extra viktigt att vara observant på vid ett pokerbord? Det är lite olika saker. Du ska ju vara observant och hålla koll på vad dina motståndare gör och lite vad de har för stackar och liksom, det blir lättare att bygga en plan kring det. Och ser man någonting konstigt som någon gör så är det väldigt bra att lägga note på vad han har gjort. Jag har säkert, varenda gång jag öppnar ett nytt pokerbord så har jag minst en note på en spelare på bordet. Efter att jag gjort notes på, ja. Varje gång jag ser något konstigt, det kan vara någon som öppnar med någon speciell size, det kan vara någon som har gjort någon sjuk bluff, det kan vara någon som, ja. Någon som spelar för mycket händer liksom, då är det bara att gå in och krita in någonting. Skriva vad ni har sett liksom och så nästa gång ni möter den så vet ni liksom att ja, lite grann, lite mer om hur den funkar. Mm. Jimmy, du är ju trollkarl. Yes. Då är det bra att vara observant. Jag måste vara observant på hur publiken reagerar och vad det sitter för personligheter. Man måste lyssna in sin publik helt enkelt. Du ska få visa lite. Ja. Ja, gött. Jag tänkte jag skulle testa en grej på er observationsförmåga lite grann. Och om man börjar med, och jag vill först vilja kolla liksom så att ni hör att det som sker faktiskt sker. Så Robin, hör du att tidningen verkligen rivs i två delar? Ja. Det är så. Ja.
Magnus. Tredje steget. Och ska vi se här. Nu sitter ni kanske och funderar vad är grejen liksom. Men ska bara sprätta lite. Per. Nu sitter du kanske och tänker, varför står jag och river sönder en tidning här? Men då kan jag säga att jag gör precis vad jag vill. Och nu, jag vet inte om ni var observanta nu, så hänger ni med på hur det där var. I nästa avsnitt, hur ska Mattias Sunneborn lyckas föra över sin vinnarinstinkt på deltagarna? Och varför kommer Torbjörn The Champ med en massa får till gården? Missa inte nästa avsnitt av Bootcamp 2015.